Ja, Martin, minns du din första kontakt med idrotten? Ja, skolan. Baskettokig lärare som introducerade mig till basket. Och sen så fick jag spela med de 1 år äldre för att vi hade inget lag i min egen årsklass. Vad tror du det var som gjorde att det blev basket för dig just? Jag körde fotboll, jag körde innebandy, pingis och liksom, mamma var idrottslärare, pappa var idrottslärare så man hängde liksom med i idrottshallen överallt. Så att jag tyckte om att det var action, det hände mycket hela tiden. Det var snabba beslut, det var mycket strategi, mycket fysik. Fotbollen var mer liksom att springa och täcka ytor och ja, man rörde bollen ibland. Men man var väldigt involverad och fick påverka. Vad tror du att du hade gjort om det inte blev idrott? Jag hade inte varit basketproffs, så hade jag blivit fotbollsproffs. Det var liksom de 2 drömmarna. Så att, Du har aldrig tänkt på så här, om jag inte hade idrottat överhuvudtaget? Jaha, jo. Svårt att tänka sig. Det har alltid varit liksom någon idrott så, men då kanske man hade jobbat runt idrotten. Anställd på något ställe med idrotten. För jag gillar idrottsmiljöer och föreningslivet. Vad var din högsta dröm när du var liten? Ja, men från början var det de här vanliga grejerna som polis och brandman och liksom de häftiga grejerna. Och sen var det faktiskt basketproffs eller fotbollsproffs. Så att, Och det har du fått bli. ja, fantastiskt lyxigt. Och otroligt många som hjälpt till och självklart väldigt tacksam så att det har varit en härlig dröm. Har du någon gång liksom under den här tiden kunnat blicka tillbaka när du var ute och var proffs och tänka liksom att jag nådde den här drömmen? Ja, men det gjorde man ju hela tiden. Det var ju, även om man varje dag samtidigt nöp sig i armen för att man levde drömmen så var det ju också att ja, jag är inte nöjd, man vill framåt. Så det tror jag är en väldigt stor utmaning för många som kanske når ett delmål eller når sin dröm men inte njuter tillräckligt mycket. För det är väldigt lyxigt och det är väldigt få förunnat att nå drömmarna oavsett om det är idrott eller föreningslivet eller näringslivet. Så att, det är väl något man kan skicka med sig att når du en delmål, njut, fira, var nöjd samtidigt som du då parallellt kanske kämpar för nästa nivå. Sen efter att ha varit runt utlandsproff så liksom en av de med flest landskamper för svenska landslaget så väljer du att vända hem hit till Kortedala och bli ledare. När tog du det beslutet? Sahlström har mest landskamper så jag inte får den titeln, men jag är topp 10 på landskamper historiskt i herrarna så att det stämmer. Nej, men jag bor i området. Jag har alltid gillat den lokala närvaron. Jag vill att mina barn och de andra barnen ska få bra förutsättningar där man bor. Jag gillar inte att man lägger ner så mycket tid och pengar både för barnen och även föräldrar och andra som kör och skjutsar fram och tillbaka kors och tvärs utan vara i närområdet, bygga upp en trygghet, få kompisar, få vänner. Och sen när man blir äldre och ska börja i skolan i stan eller liksom så, då kan man byta idrottsklubb tycker Vad är din roll här i föreningen? jag. Just nu är jag ungdomstränare för HU17 heter de, så de är födda 2009-2008. Och sen har jag äran att vara ordförande också. Vad har det alltid varit en tanke hos dig att du ska bli ledare när den aktiva karriären är över? Ja, men jag har alltid varit intresserad av ledarskapet och gruppdynamiken så att redan som ung var man försökte man liksom bli lagkapten eller försökte prata väldigt mycket och engagera sig och liksom få laget att prestera. Jag kände att jag presterade bättre när jag var pratig och liksom peppade och hjälpte till. Fick igång mig själv. Och sen när man började spela som lag, så lagidrott, så fortsatte det. Man såg vilken impact det hade. Vad är det bästa med den här rollen du har nu, skulle du säga? Nej, men att man får göra det mesta. Man är liksom på golvet med killarna och tjejerna, föräldrarna, lokalt. Och sen så sitter man strategiskt i styrelsen och hjälper till att bygga upp föreningen. Hur skiljer sig spelaren Martin Ringström och ledaren? Nej, men spelaren är mer egoistisk, ska jag säga. Det måste man vara. Lite fult i Sverige att man inte förstår att man måste vara ego. Det handlar ju inte om att vara ego på ett negativt sätt, att liksom trycka ner någon för att hävda sig själv, utan det handlar ju bara att stå för vad man är, stå för vad man har gjort och liksom förstå värdet. Sen ledaren, då är det ju verkligen liksom att pusha fram alla andra. Det är de som ska vara stjärnorna. Jag vill inte synas eller höras, utan bästa matchen man har på coaching, då sitter jag tyst på bänken och pratar med liksom, de sitter på bänken. Medan spelarna på planen liksom pratar med varandra och har full koll. Spelarna på bänken peppar på planen och så att det är mitt mål. Det känns som att du har liksom under en hel karriär varit i en extrem elitmiljö, liksom, försökt nå titlar och de högsta nivåerna. Men alltså nu brinner du mer för bredden, har jag rätt i den Ja, analysen?
Nej, men vi är en helt ideell förening, så att hela styrelsen ideellt, alla tränare ideellt, för att skapa förutsättningar för alla att kunna vara med. Har man elitsatsning så kostar det väldigt mycket pengar. Oftast blir man lite förblindad. Att alla vill synas i eliten, alla pengar går till eliten. Så att vi har gjort tvärtom, vi bygger från grunden. Sen finns det en massa andra klubbar som tar hand om elitsatsningen då, där våra spelare kan gå vidare. New Body Families vision är att så många som möjligt ska kunna hålla på med idrott. Varför skulle du säga att det är viktigt att så många som möjligt idrottar? Nej, men man stirrar sig oftast blind på de som syns och hörs, särskilt i de här tiderna med prestation och liksom resultat och sånt. Så att, det handlar om att må bra, det handlar om att hitta en gemenskap, det handlar om att bli trygga och växa som människa helt enkelt. Så att, kostar det pengar, är det dyrt, blir det elit, så har inte alla samma förutsättningar. Då blir det segregation, utslagning i samhället och då får vi alla de här negativa sakerna. En annan sak som många säljer nuvarande produkter för är att åka på kupper och läger och sådär. Vad har du för minnen från det när du var yngre? Nej, men man tror ju när man är där att man liksom kommer att minnas matcherna eller hur många poäng man gjorde och sånt, men man har ingen aning. Och det kan du fråga alla. Det är, liksom, det är bara att förstå ungdomar att det kommer inte spela någon roll om några år. Ni minns liksom kuddkriget, ni minns sovsäckarna som knarrar, ni minns maten, lunchen, ni minns umgänget, ni minns när ni träffar nya vänner, nya kompisar, allting runt omkring. Så att försök fokusera på att njuta av det som är runt omkring, för det är det som skapar minnen och vänner för livet. Har du något speciellt minne själv från denna ungdomsgrupper och läger? Nej, men det är ju, självklart minns man om man har lyft bucklan och vunnit någon turnering så, men oftast är det ju gemensamma bussresorna när man liksom får delar buss med andra lag, lära känna dem. Allt från att springa och busa i korridorerna till att vara inre i varandras rum och liksom kolla film och lära känna varandra. Så att, nej, men det är, man har minnen för livet och man har vänner för livet, så att det är väldigt tacksam för det. Från din proffskarriär då, vad är ditt bästa minne från den? Ja, men det blir lite mer elittänk. Där har man självklart segrarna, 2 SM-guld, alla de här landskamperna, proffslivet utomlands i Grekland, Italien, Frankrike, Tyskland, segrarna man har där. Men också vännerna som man har kontakt med, tränare man har haft, sponsorer, familjens upplevelser, alla besök man har haft, alla resor tillsammans med laget. Så att, ja. Jag antar att man som spelare alltid har liksom mål och delmål och titta framåt. Så här, vad har du för mål som ledare nu? Ja, men som ledare vill jag ju bygga människor som vågar vara nybörjare, som vågar vara dåliga. Det är en utmaning i dagens samhälle. Man ska alltid liksom vara duktig på allting så fort man börjar. Jag vill att man ska känna sig bekväm i att vara obekväm. Så att, jag vill att mina spelare ska liksom bara, oh, vad kul jag missar det här. Eller vad kul jag kan inte detta, jag vill lära mig. Skapa förutsättningar för dem att inte bara inom idrotten utan i samhället förstå att men, sätta upp ett mål, vara dålig i början, acceptera det, tycka det är roligt, utmana det och lära sig av det och bli bättre på det. Och slutligen då, om du får ge ett tips till någon som är ung och kämpar lite med sin idrott och funderar, ska jag fortsätta, ska jag lägga av, vad har det varit? Ja, men fortsätt såklart. Det finns alltid ett annat lag, det finns alltid en annan coach, det finns alltid andra lagkamrater, men på något sätt hitta ditt sammanhang, hitta din dröm. Det behöver inte vara som spelare, det kan vara som coach, det kan vara som domare, sekretariat, hjälpa till i föreningen, komma på open court. Man behöver inte stirra sig blind på just att vara en spelare eller en aktiv, utan hitta ett sammanhang, hitta kompisar. Är det en gång i veckan, är det en gång i månaden? Liksom. Men häng kvar, var kvar. Det finns alltid roliga minnen och framöver. Då hoppas vi får ta med sig det. Stort tack. Tack så mycket.